uppgift 32. Ser så här, Paul studerar ekohunden. Ska vi skriva här. 4x uppgift 2, sätter med 4x, sätter med 8, är lika med 0. Och uttrycket, då har vi uttrycket här. 4x uppgift 2, sätter med 4x, sätter med 8. Han vet att man kan dividera ekohunden med 4 och att man inte får dividera uttrycket med 4. Men han vet inte varför. Kan du förklara? Jo, när ekohunden kan man dividera den så får du en annan ekohund. Men du får exakt samma värde på x, alltså samma lösning. I uttrycket, det får vi inte göra. Varför det? Därför att vi kan inte... Det får inte försvinna någon siffra i ett uttryck. Det får vi vara för enkla. Så till exempel i den här då. Vi kan bara förenkla genom att vi bryter ut 4. Så har vi x upphöjt till 2. Så det här med x upphöjt till 2. Det är bara den vi kan göra. Vi kan inte göra mer. Därför är det uttryck. Vi får inte ta bort någonting. Det måste vara exakt samma, så att när jag multiplicerar in, då får jag den här. Men ekvationen till exempel, 4x upphöjt till 2, så tar jag med 4x upphöjt med 8, är lika med 0. Om jag dividerar det med 4, så har jag x upphöjt till 2, så tar jag med 2x, så tar jag med 4, nej med 2. Med 2, är lika med 0. Den här nya ekvationen ger samma lösning även om jag använder den här. Vi får se sen. Okej, så om vi löser den här nu då har vi... Nej, kanske inte det. Nej, då har jag gjort fel där till och med. Det här måste vara x bara. Ser jag nu. Så har vi negativ 2 och positiv 1 till exempel. Så har negativ 2 plus 1 är negativ 1 som vi har. Så jag skulle ha x subtraherar med 2 och sen x adderar med 1 är lika med 0. Så har vi x subtraherar med 2 är lika med 0, så min x sub 1 är lika med 2. Här x plus 1 är lika med 0, så x är lika med x sub 2 är lika med negativ 1. Och de två passar ju även för här. Men innan jag gör det så... kan vi lösa den här också med pk-formel. Så har vi x är lika med negativ p som är 1. Negativ 1. Vi där med 2 plus minus roten ur. Vi har negativ 1. Vi där med 2. I parentes i kvadrat. Så där med negativ 2. Så har vi en halv plus minus roten ur. En fjärdedel är därmed 2. Så vi förlänger det med 4 med 4. Så får vi en halv är därmed, sitter här med 9 fjärdedelar. Så har vi en halv är därmed, sitter här med 3 halv. Och det är x. Så, då har jag x av 1, om ni räknar den, 1 plus 3 är 4, dividerar med 2 är 2. Sen x subtraherar med 3 är negativ 2, dividerar med 2 är negativ 1, så har vi dem redan. Och då ska vi titta om vi får exakt samma svar. Om det här är lika med 0, när vi använder dessa. När vi har använt den här för att lösa den. Så har vi 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Så tar jag med 4. Varför 2? Det här är 4. Förlåt. Multiplicerat med 2. Så tar jag med 8. Är lika med 0. Så har vi 16 där. Så tar jag med 4 multiplicerat med 2. Är 8. Så tar jag med 8. Är lika med 0. Frågar jag där också. 0 är lika med 0. Det gick ju. Och sen 4 multiplicerar med negativ 1 och upphöjt till 2. Subtraherar med 4 multiplicerar med negativ 1. Subtraherar med 8 är det lika med 0. Så
så har vi den här blir positiv, den här, så har vi 4, den här också blir positiv, och därmed 4, så tar jag med 8, är lika med 0. Så ser ni redan att det är lika med 0. Inte. Det är lika med 0. 0 är lika med 0. Så det funkar ju, även om vi dividerar den. Men det gör vi inte med uttrycket som sagt. Mm.